Tjena allihopa, välkommen till en liten video där jag kör kit PvP. Och nu ser vi att den kanske är lite laggig nu. Jag vet inte riktigt, men i alla fall slash PvP. Just det, kan man inte. Slash war main. Där är den vanliga. Jag skickar upp en i description. Så att man ska kunna se upp en play också. Ja, det kan man. Så att... så där har man då camp här. Man ska kunna gå ner i vattnet. Och gud, man kommer åt till helvetet då. Vi killar en. Jäklar, other teams. Ooh, nice combo. Sådär. Så alla sups här till slut. Så att vi ställer oss här och fyller. Vi tar nästa snubbe. Som sagt, mina PvP skills är inte på topp. Jäklar, supslag. Jäklar. Han här var inte dålig. Kommer han till där bakifrån? Jäklar. Boost. Det är det jag behövde. Jäklar, han gifte mig. Jäklar. Han bara sprang fram. Kan vara att jag råkar stanna lite där också. Men enkel än så länge. Oh, jäklar! Jäklar! Jäklar vad stora häx! Inte små häx alltså. Det är inte... Force field plus timer plus alla sådana hacks. Jäklar, okej, det var en pinball. Jag trodde bara in i efter, men hur kan jag träffa mig med svärd? Så att ja, refillar här. Det är min första video, så kan jag inte världens bästa på att prata och sånt. Så att vi springer upp här. Antingen är att jag inte kör på den riktiga kit-pvp, eller det kan inte vara original kit-pvp, ingen vet faktiskt. Men jag tycker den är mycket bättre, laggar mycket mindre och sånt. Mapparna är mycket roliga, man kan gå upp och skjuta på andra ställen och istället bara för att stå stilla. Oh, jäklar. Du får ta den. Jag behöver refilla. Så det börjar bli natt nu här. Alltså, Minecraft. Jag tycker det är lite roligt att köra PvP då. Ändå. Oj, där dödade jag han. Och så om det är någon här inne som är lite newbie. Archer, man behöver inte supa. Jäklar! Han var rätt bra. Som sagt, mina PvP, eller PvP skills är inte på högsta nivå. Som sagt, jag har varit bättre, slutade bara ihåg i typ en månad. Jag har kört väldigt mycket.
lol, no. Jäkla, där kom man. Ah, det är mitt mysen fast med något tangentbordet. Jäkla. Så. Urfyllar. Sluta sups. Fan, jag får dö. Let me kill us. Just det. Done. Jag ska bara säga. Feared. I got none. Oops. Så. Men jag tror jag kör kanske lite till. Åh, jag kör lite till Sims. Hundra att laga på. Men vi kör här. Git BP. Lite, jag fan. Käklar. Bigga häx. Den där knockback 1000 på den där. Men elefant. Vi hittar kanske någon lätt motståndare. Slutet. Så vi springer här längs. Det ser ut att vara ett litet stort krig. Käklar det här. Känner jag inte tjur. Jag har fan lär oss till boven. Han stannar man. Så han var lite så. Så att. Fan Orson här var. Han var stor camp. Och så tar jag han. Det där var en lätt kill. Han är ju strange. Jäklar, Donna har satt på väg sin näsa. I alla fall. Jag tror det var slutet av den här kit PvP:n. Hoppas ni gillade den. Och då ses vi i nästa video. Oh. Hey.